Så blir du när du inte sover. Känner du dig som en sämre version av dig själv när du inte har sovit? Det är inte så konstigt. Om du inte sover tillräckligt så blir du mer glömsk och får svårare att koncentrera dig. Du blir lättare irriterad och mer känslig. Kroppen skriker efter energi och du får ett större sötsug. Du tar även mer riskfyllda beslut och har svårare att känna empati för andra. Det kanske inte låter så kul. Men lugn. Kroppen är bra på att återhämta sig. Du behöver inte oroa dig om du ligger vaken en natt och inte kan sova. Det bästa är att försöka göra det du har planerat ändå dagen efter och inte stanna hemma i sängen. Det kan nämligen leda till en ond cirkel med jobbigare sömnproblem. Vad kan du göra om du inte kan sova? Här är några tips på vad du kan göra om du ligger sömnlös. Det är bra att ha ett svalt och mörkt rum att sova i. Försök varva ner. Du kan till exempel lyssna på musik som gör dig avslappnad eller kanske läsa en bok. Blått ljus från en skärm kan förstöra din sömn. Det finns sätt att ändra ljuset på mobilen till mer gult ett par timmar innan du ska sova. Testa så kanske du somnar lättare. Men det bästa är ändå att lägga undan mobilen och datorn cirka en timme innan du ska sova. Det hjälper dig att komma till ro.